fortsätter med episod 4 av Pedigal-spelet genom att prata med Sam. Vi ska utforska ranchen. Låter nice. Vi ska lära känna området lite grann. Vi ska lida till lägerelden som ligger i nordost. Vi ska till vattenfallet i norr. Och upp till platån med örnbåt i söder. Och för det kommer få en nice västernfilt. Och de kommer inte ha samma form som Schabrak, eller Schabrak vad jag säger, vad skadar det, Voilocken. Utan de kommer vara så här väldigt långa som västernfiltar ska vara, vad jag har förstått. Jag har ju inte en aning om någonting som västerridning att göra. Jag vill gärna lära mig en dag. Men jag kan verkligen ingenting. Vilket är lite tragiskt. En dag kommer jag lära mig. Det är ett lägerelden som jag tror ligger åt det här hållet. Först och främst ska jag ju gå ner härifrån. Sen kan jag börja leta efter rätt ställe. Hit tror jag vi ska. Här har vi också en rund paddock. Och lite, vad kan det här vara för någonting? Kanske vitlök. Vitlök är bra grejer. Så är det lite timmerhus. Vi har en kille som heter Jonathan. Vi har en lägereld som inte är tänd. Lite honung. Väldigt mycket honung då på det här stället. Och det känns som att det är ett flygplan som åker över mig. Jag har någon slags maskin i alla fall. Då sticker vi till vattenfallet. Maskros. Kan man gå upp där? Ja, det kan man. Oj, proven faro. Då går vi ner här. Och här. Titta. Man kan gå bakom vattenfallet. Så nice. Åh, vad är det där? Vintergrön växt, okej. Så, här är alltså vattenfallet. Åh, det är så fint! Jag älskar vattenfall. Jättehärligt. Då tror jag att vi ska se här loggbok. Då ska vi till platån vid örnbåt i söder. I söder. Då tror jag faktiskt vi kan göra så här. Att vi går upp här. För jag vet att det finns en platå med örn på. Jag får mig. Om vi går här i alla fall. Och så rider man upp här, ser ni. Så bara går man upp här och rider vidare i all oändlighet. Jag tror det är vinden som låter nu. Det är så coolt det här. Om vi stannar upp här en sekund och bara tittar ner. Alltså titta på det här. Det finns inget annat testspel med en sån här utsikt. Det är så snyggt. Man blir lite glad i själen. Testspel får väldigt sällan så mycket uppmärksamhet så att det blir så pass snyggt. Jag kan tänka mig att det beror mycket på budget och grejer också, men för att folk tror att testspel inte uppskattas. Jag tror att Star Stable har bevisat att det finns väldigt många spelare som uppskattar hästspel. Faktiskt. Jag tror det är hit ut nu. Och då kommer man upp här. Nu hör man en fågel i alla fall. Ja, det är inte så som jag låter, tänker mig en örn. Där tycker jag låter som typ en skrikmås eller liksom där. Men då går man hitåt. Hoppas att det går åt rätt håll nu, annars är det jättepinsamt. Så går vi ut på den här bron, alltså titta. Och just det här, bara att den är vriden gör att det hela alltet känns mycket mer naturligt. Jag älskar detaljrikedomen. Och det här var alltså örnästet i söder. Och jag tror att det är det där de tänker på då. Då ska vi tillbaka till Sam. Och ska vi ta en annan väg ner hade jag tänkt. Om du kommer ihåg vart den går. Jag tror att man svänger någonstans till höger. Oj, fel håll. Det var fel höger. Jo, om man går här. Och istället för att gå dit där jag kommer ifrån i vattenfallet. Så svänger jag ut hitåt. Och så kan jag gå ner för backen som jag såg där nere. Jag ska lätt att lära sig hitta de här spelen med tanke på att det är så litet. Jag skulle sett mig mina första månader i SSO och jag gick vilse hela tiden.
fortfarande folk som undrar hur jag faktiskt hittar det spelet, men samtidigt så har jag spelat i 5 år vid det här laget, så det hade ju varit läskigt om jag inte hittade. Valeriana, nej det var Eki någonting. Eki. Ska vi se vad Sam har att säga? Om vi stannar upp lite grann. Nu får ju min fina filt, tror jag. Han har inte presenterat mig för Margot än. Kaos! Det måste vi ordna. Margot står nära Gambler's Choice tävlingsområde. Och då är det där vid den gröna lilla pricken. Så är den här jättestora arenan som är förbi. På vägen upp hit. Eller arena, det är typ en stor paddock kan jag tänka mig. Att man säger. Så vi ser henne där. Står där och häckar här utanför. I klänning och stövlar. Känns som en jättebra utstyrsel för någon som jobbar på ranch. Margot presenterar sig. Hon tror att jag kommer bli en ranchstjärna. Ja, kanske det. Ge mer publicitet, desto bättre. Gillar du hästen? Ja, jag gillar hästen. Jag tänker mig. Hon tycker att vi ska plocka maskrosor. Hon tycker att hästen kan vara jobbig, men hon tror att jag kommer trivas med henne ändå. Så vi ska plocka massa maskrosor och mata hästen med. Ska se hur många som jag har. Jag har ju massa maskrosor med mig faktiskt. Vad säger du nu då, Mississippi? Om man plockar upp den och så tar man sån och så tar man en sån. Och så blir min häst glad. Ska vi ändra lite mer bara så att vi är jättesnälla mot henne. Gillar verkligen animationerna då ryttan interagerar med hästen. Det är ju jättegulligt. Och vet ni varför sånt där inte finns i Star Stablen? Jag kan bara tänka mig smärtan av att behöva animera. Hur många hästraser är det? Det är väl hästar i ungefär... kanske 8-10 storlekar. Alltså vartenda ras måste animeras för sig. Jag förstår varför de inte har gjort det här än. Det skulle inte vara kul. Nu har vi matat henne med maskrosor. Och vi ska träffa Jonathan som är ansvarig för den ranchstjärngrupp som jag tillhör. Det sa mig ingenting. Jonathan står ju borta vid lägerelden så vi var borta och kikade på alldeles nyss. Så vi sticker och letar upp Jonathan. Vad är det för himla flygplan som låter? Det låter som att det är någonting som ska komma och kasta bomber på oss. Då man hör det så här är det typ som att det ska komma rakt över huvudet och nästan halshuggen för att det kommer så långt ner. Det vill vi inte vara med om. Jag vill inte ha några flygplan här ute. Det är så lugnt och fridfullt och så har man det där ljudet som kommer och sabbar för en. Nu är det igen. Här har vi i alla fall Jonathan. Han ska berätta lite grann om ranchstjärnkonceptet. Tanken bakom konceptet ranchens stjärnor är att ha en grupp unga talanger som kommer tävla mot varandra för att bli en ranchstjärna. Tre bäst placerade i ranchstarmästerskapet vinner hästen om att tävlat med. Och det är ett PR-jippo för att locka gäster till ranchen. Jag kommer också få individuella uppgifter för att bygga upp ranchen och göra livet lättare här. Okej, det låter väl okej. Jag ska hitta 10 kvistar och 10 stenar till honom så att vi kan tutta eld på lägerelden. Det kan jag bra. Så, längs klippstigarna. Ska vi se, jag tror jag vet vad han menar. Men jag såg inga stenar då jag var uppe sist. Där var en sten, ja. Jag kanske bara inte tittar noggrant nog. Ska vi se, det var en sten. 2 stenar. Skulle jag ha 10? 10 stenar.
Men fåglarna skriker väldigt högt. Ska vi se, kan man gå här? Vad är det här? Maskros, sten. Sa du sten? Det var spännande. Sten. Det var 6 stycken stenar till. Och kolla! Är det här bikupor? Eller bara väldigt, väldigt små människor som bor i väldigt, väldigt små hus. Jag tror nog lite grann på bikupor. Så. Jobbigt att spela hästspel samtidigt som ska klias i örat. Undrar ifall stenarna har spanat igen ifall jag rider ner här nu. Annars kan jag ju börja leta kvistar och komma tillbaka efter stenar sen. Fast jag måste ju ändå ha minst 2 till stenar. För eftersom vi bara har 4 så kommer vi bara komma upp till 8 annars. Jag får plocka på mig ett par till. Det där blir bra. Vi går lite efter stenar. Kvista heter det. Det är bra att jag vet vad jag pratar om. Och sen kan vi leta efter fler stenar då jag har tagit kvistarna. Kvistarna borde finnas nu i skogen, tänker jag spontant. Det står ju förstås i uppdragsloggen, men ain't nobody got time to read that. Så det är bara att köra på. Loppfrö. Är det någonting som hästen käkar eller varför jag plockat det för? Egentligen borde man sedan kasta allting som finns i ryggsäcken innan man kör vidare på en ny episod, för man vet ju aldrig riktigt vad man håller på med grejerna som man har där. Nu ska vi se här. Har vi kvistar här? Där är en kvist. Oj, det var en jättestor kvist. De blir inte svåra att hitta. Då ska vi se här. Om vi går ner bakom här då. Ut i skogen. Jag kanske hittar en sten i klipp eller några stenar här uppe i klipporna så slipper jag gå tillbaka. Där har vi en kvist. Om jag lyckas få upp den. Så. Vi ser här. Där har vi en. Det är inga små kvistar här. Hur många har jag? Det känns som att jag har typ 35, men jag har bara 5 stycken. Där har vi en. Och så en åt andra hållet. Prov för faro. Och ditåt. 8, även 2 till. Ska vi se om vi hittar stenar här uppe till att börja med. Se, det finns stenar här uppe. Ja, en sten. En till sten. Jag ser den. Perfekt. Och så måste jag ha en sista sten. Där har vi en, ja. Nähä, vänta nu här. Nu gick mattan inte ihop här igen. Finns det någon mer sten här uppe? Kolla. Då har vi 10 stenar. Då ska vi ha 2 till kvistar. Där har vi en kvist. Och en till sten. Ja, vi tar den extra stenen. Bara just for luck. Och så tar vi den där. Och så kutter vi vidare. Då ska jag alltså ner och hämta upp en stackars kvist och sen ska vi tillbaka till lägerelden och se ifall Jonathan lyckas få fyr på den. Han kanske är pyroman, vem vet. Förhoppningsvis brinner han inte ner hela ranchen, man vet ju aldrig med sådana här människor. Särskilt inte när man träffar dem för ungefär 4 minuter sedan.
då har vi allting. Mot Jonathan. Han står väl och häckar där vid sin lägereld och tycker att han är lite cool. Står där och vaktar den. Medan den inte brinner. Medan han skickar ut stackars nyanlända flickor för att hämta ved åt honom. Ja, stor stark kille är det där. I alla fall en häst, var inte han. Det där ryggsäcksljudet är så onödigt, tänkte jag säga. Det är inte så onödigt. För det är bara störande. Jag får ett par handskar. Nice! Och han har ett särskilt uppdrag till mig. Och jag får inte berätta för andra om det. Så att ingen blir avundsjuk. Okej. Jag ska samla in jordprover. Vi ska undersöka marken så den inte är giftig. Okej. Så vi ska hitta en spade. Det finns nära stallet. Åh, kolla! Benskydd! Och sen så ska vi använda den för att samla ihop jordprover från jordhögar som hittades med klippväggarna. Vi ska ha 10 stycken jordprover. Lite skumt mot tro att han liksom bara, åh, men marken kan vara giftig. Jaha. Och vad ska vi göra åt det då? Nej, men vi går till stallet och så hämtar vi en hacka tänkte jag säga. Vi ska hämta en spade. Och sen så ska vi leta efter jordhögar. Oj, vad händer nu? Det här ser ut som en spade. Som har ett eget liv. Det var en mycket stabil spade. Den var så stabil så att universum tycks snurra runt den. Okej, spaden, nu går vi. Vi ska leta jordhög. Och vi kan hoppa här. Skutt. Jag tror att det är så att där har vi en hög. Stopp för 17. Pro. Kan man bara klicka på den? Nej, kanske man inte kan. Så kan man göra. Har man gjort så tidigare i spelet? Jag känner inte riktigt igen det. Fast jag har inte spelat på ett tag heller. Så. Maskrosor kan man inte gräva upp, tror jag. Ska prova. Nej, det gick inte. SM Silverforce QA-testare. Jag är ingen QA-testare. Jag brukar bara väldigt duktig på att av misstag hitta buggar som ingen annan har sett förut. Och jag letar inte ens aktivt efter buggar. Jag är typ den mest bugghatande människan som finns. Så att jag försöker aldrig göra sönder spel. Men på något sätt lyckas jag alltid hitta buggar ändå. Så jag skulle prova att spela World of Warcraft här om veckan. Och jag hade inte ens fått igång spelet och hittat massa buggar i deras launcher. Och ja, jag satt och pratade med folk över Discord som är typ som Teamspeak fast något annat märke. Och de var allihopa så här, bara, ja men typiskt jag hittar buggar. Bara, ja, faktiskt. Det är inte ens meningen, jag vill bara spela spel, vad är problemet? Undrar hur långt man behöver rida för att hitta alla 10 högarna. Där var en till hög. Nej men, stopp nu. Och så fram. Vad är det där mot ro? Det är rosmarin, det ska vi inte ha. Det har vi inte tid att hämta. Okej, 2 till. En till. Åh, kolla! En tipi, tror jag. Och en liten vovve som heter Cody och en liten snubbe som heter Jack. Eller snubbe och snubbe, men en grabb. En mansvalp. Som man skulle säga i Djungelboken. Jag är så världslig av mig. Så, då går vi tillbaka till Jonathan. Och hoppas att han är nöjd med sina 10 jordhögar. Jag vet aldrig. Han kanske ville ha 11, fast han inte sa någonting. Good. Jag kan säga att jag minns inte riktigt om det är för att jag var så trött på spelet i spelningen första gången. Men jag minns att jag tyckte att
uppdragen i den här fjärde episoden var sämre än i de andra tre. Jag tyckte nog att de var lite konstigt skrivna. Än så länge tycker jag att det håller sig rätt bra med tanke på hur resten av spelet ser ut. Men jag kommer tänka lite grann på det här för att det är intressant med game och level design. Det är liksom så som spelet är uppbyggt i det som gör att folk håller sig kvar i spelet. Och jag är mer och mer intresserad av spelbranschen nu. Jag liksom börjar lära mig lite mer och tycker det är jättespännande att veta hur spel är uppbyggda. Så jag tänker ganska mycket på sånt här. Och det är bra att vara kritisk för att man lär sig saker. Vi har samlat in 10 jordprover. Toppen. Jag ska inte prata med någon annan om det här, säger han. Han ska skicka prover till laboratoriet och jag ska tävla. Okej. Men det känns som att det blir lite jobbigt att ta itu med det nu. Så vi väntar faktiskt med det till nästa gång.